Hej, mitt namn är Michele Imberti och jag representerar Sverige i Vision Contest på Malta den 13 juli. Jag har valt Ashes to Ashes med Anna Bergendahls. Jag ville att det skulle vara en svensk låt. Först och främst så tycker jag att det var ju årets bästa låt i Melodifestivalen. Du är en ny medlem med Melodifestivalklubben också. Sen tre dagar tillbaka. Och hur känns det? Ja, det är alltid så nytt. Vi får se vad som händer.